Shalom vänner, profetisk uppdatering 5 april 2024. Först vill jag ta upp en del nyheter från Israel Am. Säkerhetskabinettet sammanträder idag för att diskutera vad som betraktas som ett överhängande hot om en iransk attack i någon form. IDF har ställt in helgledighet för stridssoldater och kallar in reserver inom områdena flygförsvar, underrättelsetjänst och hemmafrontsledningen. Iran har hotat med hämnd för den israeliska attacken tidigare i veckan som dödade högre befälhavare i det iranska revolutionsgardet i Damaskus. Waze navigationsapp har visat israeler i centrala Israel att de är i Beirut idag. Israels cybersäkerhetschef Yigal Unna sa till Ynet att störningen av GPS-apparna var ett effektivt verktyg för att förvirra vapen som använder tekniken för att nå sina mål. Säkerhetsstyrkor arresterade 11 araber från Västbanken och Negev misstänkta för att ha planerat att mörda nationell säkerhetsminister Itamar Ben-Gvir och attackera mål som militärbaser, Ben Gurion-flygplatsen och regeringskontor. Lidor Levi, den 34-årige mannen som knivhöggs i en terrorattack i Gan Javne i söndags, dog av sina sår. Han efterlämnar sin gravida fru och en 6 månader gammal dotter. Hamas har avvisat alla israeliska förslag till en överenskommelse för att frige gisslan och håller fast vid deras ursprungliga oacceptabla krav. USA, Storbritannien och Frankrike motsatte sig ett uttalande av FN:s säkerhetsråd som utarbetats av Ryssland för att fördöma den israeliska attacken mot Irans ambassadområde i Syrien tidigare i veckan. Lite tankar får man ju när man läser detta. Iran ska hämnas. Ja, det här var ju helt otroligt när man såg den precision som Israel lyckades med för att eliminera dessa män som har försett alla proxy, som är de som förser alla dessa proxy-terrororganisationer med vapen. Onda människor kan man lugnt konstatera. De har ju en fantastisk underrättelsetjänst som kan avslöja väldigt mycket. Samtidigt så får oskyldiga civila ofta sätta livet till därför att det är ju så terrorister arbetar. Fruktansvärt. Med den här 34-åriga mannen som lämnar efter sig sin gravida fru och en 6 månader gammal dotter. Helt oskyldig medborgare i Israel. Och Hamas då som vägrar frige gisslan och kräver att var det 1000 eller jag minns inte ens hur många det var, mördare, terrorister ska friges mot oskyldiga civila där inte alla ens är vid liv. En ond och sjuk värld lever vi i. Och det stora är att få ha tron på Gud, tron på Jesus och tillhöra honom, ha bibelordet och veta hur det slutar och vad som kommer. Det är vår stora tröst, vårt hopp. All ondska ska en dag få ett slut. Så när jag skulle göra den här videon så dök ju Amir Tsarfat i senaste nyhetsbrev upp ganska lägligt, så jag läser upp en del av det, inte riktigt allt. Shalom från den frodiga Israeldalen. När jag ser ut från mitt hem över de stora odlingsmarkerna nedanför är det svårt att tro att mitt land är i krig.
Det är vackert, lugnt, hederligt. Tills ett stridsflygplan från det israeliska flygvapnet flyger på låg höjd över mitt huvud och kommer in för att landa på den närliggande flygbasen. Å ena sidan en magnifik, färgglad frikostighet som fyller landet, på den andra är det krig. Det har varit Israels sammansättning i årtusenden. På grund av denna nations unika natur är striderna dock inte begränsade till det fysiska. Ja, det finns kriget i Gaza, de ständiga skärmytslingarna med Libanon och Syrien och den indirekta konflikten med Iran genom dess ombud, som ibland, som förra veckan, blir väldigt direkt. Det är denna aktion av blod och bomber som får rubrikerna, leder till protester, får FN att anta fåniga resolutioner och förvandlas till politiskt foder inför kommande val. Och det är rätt att denna våldsamma konflikt får sin vederbörliga uppmärksamhet. Liv går förlorade på båda sidor om stridslinjerna och humanitärt lidande är utbrett på grund av den ignorans som Hamas känner för sitt eget folk. Använder civila som mänskliga sköldar och förvandlar sjukhus och skolor till militärbaser. Det andra kriget började dock inte den 7 oktober. Visserligen har det förvärrats sedan dess, men det är en strid som har pågått sedan den tidiga kyrkan. Detta är en andlig kamp för det judiska folkets legitimitet och sedan 1948 staten Israel. Det är förvånande för mig hur många kristna som tror att Gud är färdig med judarna. Oavsett om det är på grund av deras avgudadyrkans förflutna som ledde till deras exil eller för att det fanns en grupp av dem för 2000 år sedan som var ansvariga för Jesu korsfästelse, känner det att Gud äntligen fick nog av det upproriska folket och sparkade dem till trottoarkanten till förmån för kyrkan. Ja, inom parentes, det här är ju ersättningsteologin som vi förkastar. Som jag också tog upp i min förra profetiska uppdatering lite om. Och återigen, det är inget nytt. Hela anledningen till att Paulus skrev Romarbrevet 9-11, de kapitlen, var att ta itu med denna exakta felaktighet. Total felaktighet. Det är också anledningen till att jag för flera år sedan skrev boken Israel och kyrkan. Varje onsdag morgon samlas personalen på Behold Israel på ett Zoom-samtal från sina olika platser runt om i världen. Igår passade jag på att påminna dem om att vi står i frontlinjen av en allvarlig strid. Vi krigar inte i Gaza eller uppe i norr. Vi utkämpar den andliga strid som fienden har fört mot Gud och hans utvalda folk i urminnes tider. Jag inbjuder dig att gå med oss i denna kamp. Investera tid för att lära hur vi kan vara säkra på att precis som en far aldrig kommer att överge sina barn, kommer vår Gud aldrig att förkasta de människor han älskar. Med hänvisning både till Israels heliga folk och det heliga folket i församlingen. Ta sedan beväpnad med denna kunskap vilka möjligheter Gud erbjuder för att låta de omkring dig veta att Gud har fört sitt folk, judarna, tillbaka till det utlovade landet, precis som han sa att han skulle göra i Hesekiel 36 och 37 och återupprätta dem som nation. Och ja, Herren har en framtidsplan för Israel som kommer att inkludera en massväckelse, alltså i Israel, Romarbrevet 11, 25, vers 25-29 och en försoning med den som det genomborrade. Sakaria 12 och vers 10. Och här får ni en del bibelord där som han syftar på. Vår Gud är trofast och vi får inte tillåta fienden att besudla vår Herres karaktär genom att säga att hans eviga kärlek bara är tillfällig och att hans löften är beroende av vårt beteende. Jeremia 31
Och några verser från vers 3. Herren har uppenbarat sig för mig i forna tider och sagt: ja, jag har älskat dig med en evig kärlek. Därför har jag dragit dig med omtänksamhet. Åter ska jag bygga dig och du ska återuppbyggas, Israels jungfru. Ty det kommer en dag då väktarna kommer att ropa på Efraims berg: stå upp och låt oss gå upp till Sion, till Herren, vår Gud. Det där var inte någon exakt bibelöversättning, men det var direkt från engelska till svenska då. Så då till en del nyheter här, och han börjar i Israel. IDF är på högsta beredskap den här helgen på grund av en konvergens av händelser på fredagen. Det var ju då den helgen som har varit nu, och det gäller fortfarande naturligtvis att det är högsta beredskap. 1. Det är den sista fredagen i Ramadan. 2. Det är Lailat al-Qadr, maktens natt, som firar natten som Koranen gavs. 3. Det är Irans Quds-dag, Jerusalemdagen. En gång om året uppvisning av stöd för palestinierna. 4. Iran har redan lovat att hämnas attacken mot Damaskus, som beskrivs nedan. Var och en för sig är var och en ursäkt nog för en terrorattack. Tillsammans är det en olycksbådande varning. Befälhavaren för IDF, militära underrättelsetjänst, sa idag: vi är inte övertygade om att det värsta ligger bakom oss. Vi står inför några mycket laddade och komplicerade dagar. Efter de fruktansvärda händelserna den 7 oktober inser vi nu att vi inte längre kan ta några chanser eller risker. Vi kommer aldrig att bli påträngda eller överraskade igen. Tror jag nog att det ska översättas där. IDFs hemfrontskommando förbereder sig för att lansera en mediekampanj för att förbereda israeler för krig mot Hezbollah. Terrorgruppen har minst 100 000 krigare på sina listor, många med stridserfarenhet från det syriska inbördeskriget, och förväntas skjuta upp till 5 000 raketer per dag mot Israel. Regeringen bygger upp massiva nödtillgångar av bränsle, mat och medicinsk utrustning och stärker elnätet. Bank of Israel har sagt till mindre banker att förbereda sig på en hög efterfrågan på kontanter i händelse av en ökning av valutan. Otroligt nog, trots dessa dystra prognoser, har de senaste veckorna sett den israeliska aktiemarknaden skjuta i höjden så högt som den någonsin har varit. Ja, det kunde vi läsa om här för ett tag sedan. Det är ganska märkligt. En UAV slog till mot en israelisk flottbas i Eilat. Skadade en byggnad men orsakade inga skador på människor då. Uppenbarligen avlossad av det islamiska motståndet i Irak reste drönaren genom Jordans luftrum och förbi israeliskt försvar innan den träffade platsen. USA. Det kom några uppmuntrande ord från Washington för en förändring den senaste veckan, till skillnad mot hur det har varit den senaste tiden då. Först på tisdagen berättade Vita husets nationella säkerhetskommunikationsrådgivare John Kirby på en presskonferens att den amerikanska regeringen inte har hittat några incidenter där israelerna har brutit mot internationell humanitär lag. Jag upprepar den meningen. Den är väldigt, väldigt viktig. John Kirby meddelade på en presskonferens att den amerikanska regeringen inte har hittat några incidenter där israelerna har brutit mot internationell humanitär lag. Och jag tror tidigare också att jag
nämnde från en annan artikel där man alltså har sagt att Israel har gjort mer än vad något land någonsin har gjort i en krigssituation för att skydda civila bland fiendefolket då. Eller fiendefolk, det är ju inte egentligen fiendefolk utan det är ju Hamas som är fienden som Israel ständigt får påpeka. Även om det inte är en bekräftelse är det åtminstone inte en kritik. Dagen innan kom amerikanska och israeliska tjänstemän ut från gemensamma virtuella samtal och hävdade enigt om deras gemensamma mål att se Hamas besegrat i Rafah. Där de skiljer sig är att Biden-administrationen vill ha planer på att omplacera alla icke-stridande före en attack. Israel har sagt att de kommer att överväga frågan. Libanon och Syrien. Bland de många israeliska flyganfallen mot Libanon och Syrien finns det en som sticker ut i betydelse. På måndagen avfyrades 6 F-35 flygplan, mer än 20 missiler mot bostäderna bredvid den iranska ambassaden i Damaskus. 8 iraner ingick i de 16 dödade. Bland dessa offer var general Mohammed Reza Sahedi, befälhavare för elitstyrkan Quds i Irans islamiska revolutionsgardet, som var ansvarig för alla transporter av vapen och ammunition till Hizbollah i Libanon. Denna kirurgiska strejk som lämnade den närliggande franska ambassaden orörd skickade chockvågor i hela Mellanöstern. Ja, vi såg ju det på bilder, alltså att husen intill var helt oskadda och man hade alltså prickat exakt. Precisionsvapen till max alltså. På tisdagen lovade både Iran och Hizbollah allvarlig vedergällning under de kommande 48 timmarna. Jag tillsammans med de flesta av mina medisraeler kommer att sova bättre när den tidsangivelsen har passerat. Nordkorea. Kim Jong-un har en ny leksak. På tisdagen övervakade den respekterade kamraten uppskjutningen av Nordkoreas Hwasong 16B av hypersoniska mellandistans ballistiska missiler. Förhoppningsvis kommer remitledaren att vara försiktig med det så att han inte råkar skjuta någon i ögat. Ja, han är lite ironisk där, Amir. Så skriver han i slutet på detta nyhetsbrev: be för Israel, särskilt under de närmaste dagarna. Hoten är verkliga och vi är alla utsatta. Samtidigt som jag har frid i vetskapen om att Gud i slutändan har kontroll, är jag också en man och en far och jag har min familj att vaka över. Både de hemma och de som tjänstgör i militären. Tack för din trofasthet, din kärlek, ditt stöd och din uppmuntran under dessa svåra dagar. I väntan på hans återkomst, Amir Sarfati. Ja, vi är med och ber för Israel naturligtvis. Och tänker på detta som händer där nere. Och där Gud har också lovat i sitt ord. Men det är genom mycket nöd och mycket bedrövelse som Guds löften också ska uppfyllas där. Här kommer snart då 2 video. Och den första kommer från The Tom Nash Report. Där han tar upp de här senaste då kritiska händelserna i Mellanöstern och vad det kan leda till. Iran som har lovat att hämnas. Och Israel då som håller på att evakuera sina ambassader runt om i världen. Och det är just det som han tar upp här i den här videon, ganska kort video därifrån. Och den andra videon handlar om den ockulta världen och världsbilden från Magical Mystery Church. Den falska magikyrkan kan man väl säga att det översätter det. Och den här videon heter Den ockulta symbolismen i regnbågen. Och det är viktigt, det är bra att ta reda på att
hålla sig uppdaterad om detta, om denna symbolism och vilka grenar som utgår ifrån samma onda rot. Men vi håller oss till Herren och vi håller oss till bibelordet. Och när vi varnar, det finns, man möter ibland människor, stöter på här och var, som inte uppskattar varningar, utan de anser att det är dömande därför att de själva är så påverkade och intagna av villoläror som Kenneth Hagin till exempel och hans JDS-lära. Man förstår inte att det som man själv tror på idag har rötter, samma rötter i den. Men det jag tänker på när man hör om detta, det är att så kallade evangelier som gör människan, som gör oss stora och oss stora i vad vi har, vad jag har i Kristus och vad jag är i Kristus. Det är aldrig Guds evangelium. Guds evangelium gör oss små, gör oss mindre, gör oss ödmjuka, och Jesus blir större och större. Så fungerar Guds evangelium, och det är det vi håller oss till. Så hoppas jag att också ni gör. Och med detta önskar jag Guds välsignelse och Shabbat Shalom. So the not so secret war between the Iranians and the Israelis is getting worse. In fact, it is escalating as we speak. Just a couple hours ago, the Iranian regime put out a PR notice saying that the response to the Israelis for what they did 2 days ago is going to be bloody and painful, and it's coming. So there's a lot going on right now. Let's break it apart. So about 2 days ago, the Israelis supposedly took out a guy by the name of Mohammad Reza Zahedi. He was the head of the Quds force in Syria and Lebanon. Now, for those of you who are not familiar, the Quds force is the Iranians' kind of a militarized proxy force operator. Think of it like the Green Berets. What they do is they essentially train and weaponize these proxy groups around the world on behalf of the Iranian regime. Now, this guy, Zahedi, he was the head of these proxy forces in Hezbollah, in Lebanon, in Syria, all of these militia forces. He was the general in that region on behalf of the Iranian regime. Think of Lebanon and Syria really as one country being owned right now by Iran, and this guy was kind of the governor of that, at least from a military perspective. Now, he had a meeting with his top 7 generals all huddled up, and that meeting was bombed by the Israelis. Now, the Israelis have not officially took responsibility, but it smells and feels like an Israeli airstrike. Whether it's a drone or a fighter jet, I don't know. But what the Israelis have done here, besides taking out the most senior Quds force official since Soleimani was killed in 2020, besides killing the 3rd Quds force operator since the beginning of the war, they've actually landed a huge blow to the Iranian regime, because the Iranian regime has the entire setup for the Quds force in Lebanon and Syria right now in shambles, because it was not just Zahedi. His entire management team was taking out 7 guys, his lieutenants, everybody who's responsible for the Quds force operations in Syria and Lebanon on behalf of Iran were taking out with one strike. So right now, it's not just an operational boo-boo that basically cuts the cord between the Iranians and Hezbollah, because this guy, make no mistake about it, he was the general on behalf of Iran, literally operating, puppeteering Hezbollah. And now he's out, his entire team is out. Now, let's talk about this. So this is not just an airstrike that's supposed to have some sort of a prestige element to it. This is supposed to actually make things hard for Iran to operate in this region, because right now, think of Lebanon and Syria as one country being owned by Iran. That's just the situation. Now, what this airstrike shows us is that the Israelis, number one, have really good intel, because they knew about that meeting. They knew exactly who's going to be that meeting, and they put that missile right in the exact same room where that meeting took place. You need some high quality intel to do that. Now, we also saw from this absolutely insane level of execution. Now, intel and execution is 2 things on which the Israelis have basically blundered on October 7th. The biggest criticism for the Israelis was, how did you not know, and how your defenses were so lapsed.
Right now, the Israelis are showing to their neighbors, hey, we have good intel and we have capabilities. So that's number one. Now, this is a dramatic event for the Iranian regime. Make no mistake about it. This is a big, big deal. This is not some guy who nobody cares about. This was the general they had in that region, and they will respond. It's a huge prestige, loss of face, embarrassment, whatever you want to call it. Now, the Iranians have said that the response is going to be painful, it's going to be bloody, and all these superlatives we heard, and that's fine. But I dare to take a risk here and say that I don't think we're going to see Iran attack the Israelis directly. That's not their modus operandi, that's not their MO, and it's not the way they play the game. Iran sees itself as the king on the chessboard, and the king rarely moves until it absolutely has to. The other pieces, they move around. So the Iranians are looking at this. They're not going to strike the Israelis, probably. That's the Middle East. There's a huge risk that they might. Who knows at this point, right? But based on their previous dealings with Israel, based on their MO, based on the way they manage this proxy warfare, I don't think we're headed to an Iranian strike on Israeli soil. I don't think that's going to happen. I don't think the Iranians want a war with Israel at this juncture, especially with how things are going for Israel right now. And I think what will happen here is either we're going to see some proxy forces attack the Israelis, maybe in a more escalated level, such as the Houthi rebels from the south, or Hezbollah with an increased level of attacks on the north of Israel, maybe towards the center of Israel, which is something they haven't done yet. They haven't crossed that red line. Or maybe they will use some sort of a kind of clandestine proxy force, which we're not even familiar with. Maybe they won't even claim responsibility, but maybe they bomb an embassy somewhere, a consulate, some sort of an Israeli installation somewhere in the world, just to retaliate for that. I don't know. But one thing I'll tell you, I don't think that this leads to regional warfare. I don't think that this is the beginning of a new regional war. That doesn't mean that we're not going to have a regional war sometime in the next few months or the next couple of years, but this specifically, I don't see it directly escalating to that. So I see either a proxy attack or some sort of a consulate or embassy attack. But hey, that's the Middle East. You never know what's going to play out in this region. Thank you so much. I want to give a huge... Well, hi guys. So this just happened on Resurrection Sunday or Easter or whatever you want to call it. And it was just funny because I had prepared a short clip from a longer video about unicorns that I'm sure not that many people watched, but there was a segment about the occult symbolism of the rainbow. And I'm not saying this is connected to that, but that's what this is about. It's about what the occult meaning of the rainbow is. And I just thought it was a coincidence or whatever that this popped up before I could even upload it or whatever. Try not to be provoked, because I think that is what this is trying to do, to provoke you, to enrage you, to make your head explode. Oh no! Consider this, the time period in human history that Jesus came to the earth and died on the cross and resurrected, and the church was born, and they preached the gospel. Who were they preaching the gospel to? Complete total pagans that were completely full of this kind of stuff. This was the world in that time. So don't freak out too much. This is the kind of atmosphere that the church was born in. Okay? I'm reading from Constance Cumby's book called The Planned Deception. And now here's some stuff about what the occult symbolism of the rainbow is. New Age occult use of the rainbow. One of the most popular New Age books is called The Rainbow Bridge. The authors, merely calling themselves two disciples, explain the deep esoteric significance of the rainbow to New Age activists. The Rainbow Bridge, or Antakarana, as it has been called, is referred to in countless ways throughout the works of Joel Kuhl. That's Alice Bailey's master spirit guide devil.
The works of Alice Bailey as the Sutratma or the Shushama, the latter referring to the lowest thread corresponding to the physical nerve, and the Sutratma corresponding to the completed bridge. It is also the vertical arm of the three crosses of occult recognition, the cardinal, fixed, and mutable crosses. Joel Kuhl has described the Antakarana as a line emerging from the earth and ending in the ocean, referring to the Sutratma, which, when the Antakarana is completed, blends all types of consciousness, spirit, and matter into one living whole, the ultimate reality. Furthermore, its use is considered absolutely necessary for the emergence of their New Age Christ. Isn't that interesting? Quote, there is a desperate need at this time for disciples to make this first link of building the bridge to the soul and hierarchy, for it enables disciples to become channels for the transmission of energies so urgently needed by the Christ and his masters, for the coming externalization of the planetary hierarchy. Such aspiring students can be of vital use to the hierarchy from the very start of their work, which will enable them to take part in this final period of the changeover from the Piscean to the Aquarian age. The energies which can be invoked and evoked and transmitted into the etheric network of the planet will enable the Christ and his disciples to shorten the days of suffering threatening to overwhelm the planet. Okay, pause. When I hear that kind of language about a changeover, that's like a new age. And when you hear pastors, preachers, prophets talking about a new thing, something new that God is doing, I feel like this is what that's talking about. This bridge will be the present theme of all our efforts, and we urge you to build this bridge as the brothers of light and the Christ have done. Become a part of the bridge between heaven and earth, between the present age and the new, between that which you appear to be and the shining one, a reference to Lucifer, which is your soul. Only thus can the externalization of the hierarchy and the return of the Christ be possible. Okay, so in Christian terms, since we are talking about how the New Age is infiltrating Christianity, I would say that if you saw my Billion Soul Harvest videos, these experiences and all this mysticism is the bridge for Christians or people who are trying to follow Christ to become prepared for the new age. That's what I think. Wow. Oh my goodness. I'm speechless. I didn't think this was going to be so pertinent. I just wanted to explain why I hate unicorns. Anyway. Use of rainbow in other cultures. Among other non-Christian cultures, there has been heavy rainbow usage. This is also connected with psychic and prophetic activity. Some of the more prominent examples are the Australian Aborigines and the Native American cultures, particularly the Hopis. Here we will discuss the legend of the warrior of the rainbow among the Hopis. Considered by the Hopis to be an important prophecy, it has gained great favor among the New Agers and their allies. The foregoing will discuss the deep significance of this legend to those in the New Age movement, as well as among their allies in the United Nations. Native American spiritualities and the rainbow. Jesus told us to go into all the world and teach all men in his name. This has now been reinterpreted by all too many both inside and outside the church. The modern apostate meaning given
given his command is that we were to go into all the world and tell everybody that they had been correct all along. Is the Great Spirit merely another incarnation of God, or is the same true of the Great Spirit that the Apostle Paul said of all pagan cultures? Those who worship idols worship devils. Native American spiritualities are an extremely popular component of the New Age movement. Two popular writers on this subject are William Waloya and Vincent Brown. They look forward, as does top-ranking United Nations official Robert Mueller, to the fulfillment of the Hopi prophecies containing startling implications for the Christian community. Quote, "The chiefs were told that the light that would bring this reawakening would come from the east, and that it would come from the true white brother. He would wear a red cloak or a red hat." What? A red hat? Sorry. "And would bring with him the sacred stone tablet, which the true white brother alone could read. The three would show the people of the earth a great new life plan that will lead to everlasting life. Those who are saved will share everything equally, a new religion, and probably be brought, a new religion will probably be brought that helps all people to lead better lives and transforms the world." Doesn't that sound great? Not stated by these authors was the fact that these same prophecies also call for a victory of those utilizing the swastika over those using the sign of the cross. So this kind of thing happens quite frequently. I'm reading about and making a video about a unicorn, or the unicorn, and then I find this, which I was totally not expecting. And what it says to me is that there are really, truly only two faiths. This symbol is in almost every other culture, essentially. More chilling still is their prophecy that those using the sign of the cross will be beheaded, and they will go on to build a new world under the sign of the swastika, which they consider to be an ancient, sacred Hopi Indian symbol. What? Could it be that this is what the Apostle John saw in his Revelation vision when he said, "I saw the souls of them that were beheaded for the witness of Jesus and for the word of God, and which had not worshipped the beast, neither his image, neither had received his mark upon their foreheads or in their hands." And could it be that this Hopi prophesied great purification day be a mirror image of Jesus' warning to his disciples of the great tribulation to come upon the world as well? And could this true white brother and his two helpers be among those Jesus referred to when he said, "For there shall arise false Christs and false prophets, and shall show great signs and wonders, insomuch that if it were possible, they shall deceive the very elect." Matthew 24:24. And could it be that Lucifer, cognizant of the coming scenario all the time, has prepared many cultures, including the American Indians, to accept his true white brother? And could it be that this recrudescence of swastikas under the leadership of the true white brother is what John saw that evoked his description of a population surprised at the emergence of a beast whose deadly wound was healed?
The beast that thou sawest was and is not, and shall ascend out of the bottomless pit, and go into perdition. And they that dwell on the earth shall wonder, when they behold the beast that was, and is not, and yet is. Revelation 13:3. These are questions which should be of the deepest concern to all who seek the truth.